Inspelningen. Oj. Till mig? Fråga till er båda. Till vad är det då? Om du har något. Roligast under inspelningen, jag tycker det är rent generellt att vi har så enormt bra team, både framför och bakom kamerorna, så att det har varit en enkelhet. Vi har varit ganska, eller helt förskonade från problem. Så det har varit bra stämning och mycket skön humor och den grejen. Rent arbetsmässigt. Men det är mycket tack vare att du är tacksam och har som flamsig. Nej, men på bra, bra balanserad nivå. Men sen har jag många i teamet varit med även på tv-filmerna. Ja. Så jag tror vi alla ganska snabbt blev ganska... Sammansatt. Ja, men det blev en bra, bra familj. Jag har frågat dig då, Per, hur var det just att komma in som ny in i gänget så ändå redan har gjort ett par tv-filmer ihop? Ja, alltså jag måste säga, det är klart att det måste vara annorlunda, men jag kan inte egentligen tänka att det har varit annorlunda från något tidigare jag har gjort. Det känns som att för mig har det varit som ett projekt, en singel. Jag har inte känt av att nej, det är något som har gjorts tidigare och sådär, utan det har varit som en helt välkomnades in. Välkomnades in och sen har jag liksom bara jobbat på som en film. Mm. Så att det har inte varit som något annorlunda eller konstigt. Men utan snarare tvärtom, att jag har tjänat på just det du säger, att folk har kommit samman. Bara som Claudia och Rickard har ju fått, som för mig så har det nästan varit ett halvår av att ni har haft pre-production och improvisation ihop och lärt känna varandra och nästan blivit ett strävsamt par. Men också lyckligtvis så ganska tidigt så kom vi ju, alltså du var på projektet, att vi träffades en hel del innan. Och dels även i Cannes förra året, kommer jag ihåg. Ja, just det. Och festa ihop och sådana saker. Nej, men det är bra att lära känna varandra på det planet. Det är inte alltid man har nöjet att ha den tiden med en regissör innan en inspelning. Det tycker jag var väldigt behagligt. Ja, fantastiskt. Det är alltid den här balansen också, så att man blir så bra vänner. Så det blir, man kan ju riskera när man blir flamsiga. Men vi har ändå en respekt och professionalism hela vägen. För mig som skådespelare är det jag personligen mår bättre av om jag känner mig, så att jag känner personligt. Det handlar om att bygga en trygg tillvaro också. Men alla arbetar olika, liksom, det är olika saker. Vad var ditt starkaste minne från den här filmen? Mitt skägg. Ja, det är faktiskt ett stort minne. Jag har inget specifikt, alltså något särskilt som hände. Det var ganska roligt med vårt spädbarn, barnet som vi hade med. Som är fyra ganska mycket. Just det. Så var den ungen väldigt glad och skötsam. Närvarande liten skådespelare. Men scenen på polisstationen med Lennart Jäkel, då är det en scen. Han tittar på pappa och pratar lite av det. Och sen när scenen är slut så tittar jag Lennart ner. Då greppar jag i lilla ungen en liten kaffekopp. Roliga små. Jag trodde du skulle svara första bilden som Rickard gjorde. Vi hade ju pratat innan och liksom jag hade väl en idé om att vi skulle ha ännu mer tid än vad vi faktiskt hade. Och första scenen som Rickard kom så hade vi förlorat massa tid under dagen, så det blev jätteont om tid. Så första bild var verkligen en tagning, spring jag 5 minuter. Ja, vi ska springa in i. Så, varsågod och börja. Tack. Det är jättebra, Rickard, vi går vidare. Jag har stöttit en hel dag där och så bara, okej, är det så här det kommer att vara? Det var bara det, men det blev bra. Det är som vanligt på en svensk inspelning. Mycket förberedelse och aldrig tillräckligt med tid. Precis. Jag har frågat till Per, du har gjort kortfilmer innan. Vad är största skillnaden från att gå från kort till... Det är egentligen... längden är ju den stora skillnaden, och det har ju den grejen att det är en längd.
längre berättelse har längre bågar, den måste svänga på ett annat sätt. Om man gör en kortfilm på 5-10 minuter så kan man nästan ha ett ämne, en ton hela vägen sådär. Medan en film måste ju andas på ett annat sätt. Det är väl den stora skillnaden. Och sen det faktiska, att man, när man jobbar med den så är det större scener att hålla i huvudet, större världar och så. Och när man sen klipper den och ljudlägger den varje gång man tittar igenom den så är det ju 1 timme och 40 minuter att titta igenom. När man klipper en kortfilm så tittar man igenom den på 10 minuter och det är ganska fort gjort. Processen är så mycket tyngre. Mm. Plus att det här är ju en pussel-genren. Ja. Det är ju ännu mer bitar som ska läggas in för att alla ska förstå vad som händer. Ja, eller inte förstå vad som händer. Men Camilla har ju enormt mycket människor i sina berättelser. Jag vet inte om det är mer än vanligt, men det, för mig var det första det jag tänkte på när jag läste boken. Oj, här gäller det att tungan rätt i mun och verkligen, för att det är ju då de här 5 karaktärerna som både finns i nutid och dåtid och hålla rätt på vilka är de via namn och ansikte och vilja emellan. Det var en svår balans att ge tillräckligt med information så att publiken hänger med, men inte liksom